Nu är det dags att öppna världens mest sålda bok. Så ska vi se vilken historia vi hittar idag. Jesus hade blivit korsfäst och dött. Men han hade också uppstått, alltså blivit levande igen. Men lärjungarna var rädda. De kunde inte tro att det var sant. Och så mycket hade hänt lärjungarna under de dygn som gått. De hade ju sprungit iväg när soldaterna kom och tog honom i Getsemane. Under den sista måltiden hade Jesus sagt till Petrus att han skulle förråda honom 3 gånger. Petrus hade inte kunnat tro att det var sant. Men Petrus och Johannes hade smugit efter soldaterna till Pilatus palats och stått där utanför och väntat för att få reda på vad som skulle hända Jesus. Då hade en flicka kommit fram och kände igen Petrus som en av Jesu vänner. Men när hon frågade honom svarade han att nej, inte kände han honom. Sen kom några män fram och återigen fick han frågan om han kände Jesus. Och han förnekade att han kände honom. Men de envisades och fler människor började samlas runt Petrus. De var hotfulla och han var rädd att deras höga röster skulle höras bort till de romerska soldaterna. Så han skakade på huvudet och upprepade att han kände inte Jesus. Han till och med svor på att han inte hade med den mannen att göra. Och då hörde han hur tuppen gol. Och kom ihåg vad Jesus sagt när de åt tillsammans på kvällen. Att han, Petrus, att han skulle förneka Jesus 3 gånger innan tuppen går. Men Petrus hade inte trott honom. Han hade trott att han var stark och modig, men det hade han inte varit. Han var rädd och han hade svikit sin bästa vän. När Petrus insåg det sprang han gråtande därifrån. Och Judas då, som hade förrått Jesus till överste prästerna och romarna. Han skämdes så över vad han gjort. Gått till soldaterna och sålt information om hur och var de kunde fånga Jesus. Och för det hade han fått 30 silverpengar. Han orkade inte med det han hade gjort, utan tog sitt eget liv. Petrus och de andra lärjungarna gömde sig i ett hus. Rädda för att soldaterna skulle korsfästa eller fängsla även dem. Och så kom då mariorna och berättade att Jesus inte fanns kvar i graven, att han levde igen. Efter några dagar berättade några andra lärjungar att de hade träffat Jesus när de gått på vägen mellan Jerusalem och Emmaus. Att han faktiskt levde igen. Johannes trodde på det de sa. Han kom ihåg att Jesus sagt att han skulle komma tillbaka och att de skulle ses igen. Men de andra lärjungarna, de vågade inte tro. De trodde att någon tagit Jesus kropp och fört bort den. Och nu gömde de sig i det här huset och visste inte vad de skulle göra. Thomas, en av lärjungarna, smög sig ut för att handla bröd till dem och de andra stängde och låste fortdörren bakom honom. Men då stod plötsligt Jesus mitt i rummet. Frid vare med er, sa han. De kunde inte tro sina ögon. Men då visade han dem sina händer. Och där var det hål efter spikarna. Och även i fötterna fanns det hål. Han drog isär sin klädnad. Och de kunde se såret i hans sida efter soldatens spjut. Det var han. Det var verkligen han. Och han levde. Nu kunde de tro. Som Gud skickade mig till er för att ni ska tro och inte vara rädda, vill jag nu skicka ut er i världen för att trösta människor så att de tror och inte är rädda, sa Jesus. Och så försvann han. När Thomas kom tillbaka hem berättade de andra lärjungarna för honom vad som hade hänt. Jesus lever! Vi har sett honom! Nej, det tror jag inte på. Jag måste se det själv för att tro på det, sa Thomas. Och så gick det en vecka.
Nästa söndag var de återigen samlade och plötsligt var Jesus mitt i rummet igen. Thomas, sa han, se här, rör vid mina händer, se på hålen efter spikarna, rör vid såret i min sida, men sluta tvivla, Thomas, tro, tro på att jag lever. Och Thomas, han blev så glad, men han skämdes också. Du min herre och min Gud, utropade han. Du tror för att du har sett mig, sa Jesus. Men det finns en särskild välsignelse för de som tror fast de aldrig har sett mig med sina egna ögon. Och då talade han ju om alla oss kristna. Vi som inte har träffat personen, människan, guden, Jesus, men ändå tror på att han finns och att vi inte behöver vara rädda. För vi är aldrig ensamma. Han finns där för oss. Att fundera på. Vet du att det står över 400 gånger i Bibeln att vi ska inte vara rädda? Tror du att Jesus kan höra oss när vi ber? Och kan man be om allting? Blir du lite mindre rädd när du ber och du vet att det finns någon som lyssnar? Hur tänker du? Har du några frågor? Skicka gärna in dina funderingar till oss. Idag ska vi göra en bönetavla. Så börja med att ta fram ett färgat papper och klipp ut den form som du vill ha på lappen där du ska skriva din bön eller ett bibelord. Sedan klipper du ut remsor om du inte redan har färdiga remsor. De ska vara ungefär 5 mm breda. Skriv ner en egen bön eller välj ett bibelord som du tycker är vackert eller som känns viktigt för dig. Någonting som kan trösta dig när du är ledsen eller rädd. Här skriver jag ner ett bibelord från Matteus evangeliet. Jesus säger, jag är med er alla dagar till tidens slut. Men du väljer alldeles själv om du vill skriva en egen bön eller om du vill skriva ner ett bibelord. Limma fast lappen med din text på och sen stryker du ut rikligt med lim över hela ytan som du vill smycka med papper i olika former. Forma pappersremsorna genom att vika dem eller rulla dem. Du kan limma fast dem på högkant, det blir kanske snyggast. Eller med den flata sidan neråt, om du hellre vill det. Du kan bara skrynkla ihop papperslapparna också och limma fast dem. Använd din fantasi och smycka din bönetavla precis som du vill. När din tavla är klar sätter du fast en tavelhängare på baksidan. Om du inte har någon sån så kan du göra en ögla av en tråd och så kan du tejpa fast den på baksidan. Någonting som gör att du kan hänga upp din tavla.
Häng upp tavlan på en plats där du ser den, så att du kan påminna dig själv om att du behöver inte vara rädd. Du är inte ensam. Och nu kommer dagens sång. Knäpp